Vikings webb-tv presenteras av Grattis, var dag. Välkomna till Studio 46 efter matchen mot Panten, och vinst blev det skön sådan med 3-1 till slut. Vi har med oss lagkapten Marcus Mellström i studion, men vi ska först gå ner till utvisningsbåset där våran nygamle spelare Filip Venturi intervjuades efter matchen. Filip Venturi, får börja med att hälsa dig tillbaka. Välkommen tillbaka. Ja, tack så jättemycket. Första matchen för dig den här säsongen i Nybrotröjan. Hur tyckte du att det kändes för egen del? Jag tyckte det kändes faktiskt rätt bra idag. Det var inte så mycket framåt och inte så mycket bakåt. Jag höll mig rätt neutral idag, om man säger så. Men jag är nöjd. Och spelet själv, ni vann ju då med 3-1. Vad tycker du om er insats idag? Ja, jag tycker faktiskt att det är en riktigt härlig insats idag. Vi var lite nervösa inför 5 minuter boxplay, och vi snackade igenom det rätt ordentligt i omklädningsrummet, och vi gjorde det vi kom överens om. Jag är riktigt nöjd faktiskt. Just 5 minuter boxplay där var av en händelse att en Panthers-spelare blev skadad och blev liggande stilla. Ambulansen fick tillkallas och hämta ut honom. Hur upplevde du den situationen som blev? Jag såg faktiskt inte den klart, men jag upplevde den som att han vände precis innan Johan skulle tackla. Så jag är inte riktigt säker på vad som hände. Men ni klarade ut boxplayet och Joe kunde komma fri och sätta 3-1. Kändes det skönt vid det tillfället? Ja, då var det helt jävla underbart var det. Då släppte allt. Ja, nu väntar Helsingborg borta på onsdag nästa vecka, som toppar serien och har gått väldigt bra. Vad tror du inför den matchen? Jag tror vi är jävligt starka nu faktiskt. Det känns, sen Sami tog över laget henne, så det bara känns bättre och bättre för varje dag. Och vinsterna ikväll nu, så vi känns riktigt starka. Härligt, jag tackar så mycket och lycka till nästa vecka mot Helsingborg. Tack själv. Tillbaka i studion där vi har fått besök av vår lagkapten Marcus Mellström. Får hälsa dig välkommen hit. Tack för det. Du har ju råkat ut för lite skada, din hand. Får vi se hur det ser ut. Ja. Vad har hänt? Jag har slått upp en gammal skada som jag ådrog mig 09-10 där den säsongen. Där ligamenten och ledbanden i tummen har blivit lite tilltyglade, och ja, jag har fått order om att hålla den still här nu. Ska ta bort gipset här nu den här onsdagen som kommer, så förhoppningsvis så ska jag kunna vara med efter det. Vad är tanken att när ska du kunna vara tillbaka i full träning igen? Egentligen direkt efter onsdagen, så torsdag hoppas jag. Jag har provat ut lite olika skydd, och förhoppningsvis ska de vara klara. Härligt, härligt. Vi kan väl prata lite om det som har hänt nu. Det har varit lite våra dagar nu de senaste veckorna. Mycket som har hänt. Vi har bytt ut vår tränarstab ganska ordentligt. Hur kände du när beskedet kom att Mike skulle lämna? Nej, men det är klart det blir ju lite av en chock för alla där nere. Samtidigt så föreningen kände då från start att det var tvungen att hända någonting. Vi hade kommit in i en negativ trend. Vi lyckades inte ta några poäng, och vi lyckades inte vinna då, och de kände att det var tvungen att hända någonting. Och det håller jag väl med om. Självklart på en personlig nivå att det är tråkigt för Mike, men det är ju så här hockeyn är, och jag tycker det känns bra.
Hur blev den spontana reaktionen i gruppen när beskedet kom på en av era träningar ni hade? Nej, men det är som jag sa, det blir lite tyst och lite chockartat i en början och sen så går snacket lite mellan killarna och sådär, men jag tycker ändå det sköttes bra och det var inga hard feelings på något sätt, utan jag tycker det sköttes bra. Och hur har det varit sen Sami kom in vid rodet tillsammans med Thomas Ventur och Andreas Solskjöld? Hur tycker du att de har startat sin period som tränare alla tre? Jag tycker det har gått, jag menar, två vinster här nu, så det har ju varit jättelyckat. Det har varit bra fart på träningarna, som vi har sett, så har det varit bra fart på matcherna också, och jag tycker bara det har varit positivt. Vi var ju lite samma sits förra året också, när det var mycket med energi eller ekonomin, när vi var tvungna att göra lönesänkningar och även lite problematiskt där också när många spelare försvann. Lite samma situation känns det lite som idag. Det var lite hopplöst ett tag, men sen så blir det plötsligt ljust ganska snabbt igen. Ja, det är väl bara att hålla med om det egentligen. Det är ju lite att man får antingen falla ner eller får man ta sig upp, och ja, man vill ju uppåt självklart. Hur ser du på fortsättningen av den här serien nu? Känns det som att ni har börjat titta tillbaka till det spelet som ni ska ha? Ja, det tycker jag. Jag menar, två jätteviktiga segrar här nu sista veckan, och menar, det är lite andrum här nu gentemot vad det var för några dagar sedan, så det är bara att köra på nu. Härligt. Får tacka dig så mycket för den här pratstunden, och hoppas att du är tillbaka snart, och lycka till framöver. Ja, tack för det. Vi ska då tacka Marcus Mellström för den intervjun, och så ska vi gå igenom omgångens resultat i Division 1F. De kommer här. Och idag spelades det bara två matcher i Division 1F, och det var den i Vikings Panten 3-1 som sagt, och Halmstad tvålade dit Borås ordentligt. Det slutade 6-1. Om vi går till tabellen sen så ser vi att Helsingborg efter fyra spelade matcher leder på 17 poäng. Vi tog nu oss upp på 10 poäng. På fjärde plats ligger vi, och vi ligger 5 poäng före Borås, som ligger då under kvalsträcket ner till en negativ kvalserie. Och ska passa på att säga, nästa hemmamatch är söndag den 20 januari hemma mot Kungälv. Så vi ses då, och tack för idag.